Ja, då ska vi äntligen landa här på Falkenbergs motorbana som just nu invaderas av många historiska bilar men även en hel del modernare sportvagnar som vi strax kommer få se här på banan när vi nu gör oss redo för Falkenberg Classic 2016 där vi kommer att bjuda er på det bästa ifrån finalheaten i sportvagnsmästerskapet. Vi ser redan här nu det påbrottet att det är febril aktivitet för att komma väl förberedd till start. Nämligen här såg vi väl Kristoffer Wern som kör Rolls Portia samtidigt som publiken hittar hit till banan. Riktigt kul att se. Vi ska väl redan nu kasta oss direkt in i hetluften när vi ser det första hitet för Rolls Port AB där vi åker med Lars McLean i sin Hold Hitler special. Där framme så vi Tony Berggren i en svart Corvette också fanns med långt upp i toppen men han som gör den bästa starten är väl möjligtvis Edlund tror vi såg, Henrik Månsson är bakom också, för fanns med upp i toppen. Samtidigt som Tony Berger fanns med, start nummer 3 såg vi också långt upp faktiskt här starten. Kent Hellqvist, Lars McLean som sagt, Magnus Bengtsson också, Corvette längre bakom och vi är McLean igen då. Första varvet på baksidan här av den snabba Falkenbergsbanan. 1843 meter lång den här, alltså en av de snabbaste banorna i Sverige. Riktigt kul att vi har finalen här nu återigen. Ska vi se, Henrik Månsson den gula har vi nu på andra plats. Mårtsson där framme och riktigt bra där. Tätt in i chikanen ser vi. Enda långsamma partiet vi har här på Falkenbergs bana faktiskt. Annars är det riktigt bra och hög snitthastighet på baksidan här nu. Genom S1 och upp mot högfarten har vi gänget här nu. Återigen, ska se hur det ser ut i toppen. Vi ser det Berggren där framför. Så har vi Hellqvist är det väl. McLean där också startar med 16 i den röda. Hänger på riktigt snyggt. Den är väl Magnus Bengtsson, Corvetten. Strax därefter. Sen är det möjligtvis B-förarna där i B-klassen sagt. Som hänger på bakifrån. Men vi ser det fortfarande. Hänger han på riktigt bra här. McLean ska han passera. Är det Hellqvist möjligtvis som passerar på innerspår. Sen är det tätt framför CV. Oh, det är Tony Berggren. Och är det möjligtvis Edlund som går en hård fight med oss där nu genom chikanen. Vi ska se, det är Tony i alla fall som halkar lite efter där. Kanske tar nya tag på nästa varv. 81an ser vi väl här efter också. Fightas med Anton Svensson var det väl. Riktigt tätt om två emellan. Sen ser vi också start nummer 99. Molle Robertson i sin Mazda RX-7 tillsammans med 51an Jonas Graf i en Porsche 924 Sport. Kul att se att de också hänger på här bakifrån. Ska vi se här också framåt då i A-klassen. Tony Berggren, svarta Corvetten. Lars McLean har vi. Hellqvist där bakom också. Lotus Super 7 kör han här nu. Ska vi se upp mot Nyhemskurvan. Ett av mina favoritpartier på banan och även för en del andra. Samtidigt som vi ser att Jonas Graf snurrar en liten pirouette här nu genom chikanen med sin Porsche. Det ska väl inte vara något problem för honom att komma iväg Fredrik Maskinen alldeles strax. Vi får låta topptrion passera först och främst då. Men här ser vi fighten. McLean försöker väl på insidan här för Tony Berggren. Men oh, det är riktigt, riktigt nära att de går ihop där i utgången av grinskurvan, men han reder upp där och har ju väl lite tur också. Där Lars McLean, jag tror faktiskt inte att Tony Berggren uppfattade att Lars var så pass nära där i omkörningstillfället, men som tur var så lyckades de undkomma att de gick ihop där. Men vi fortsätter och ser vad som händer bakifrån. Edlund passerar, jag är fortfarande topp 3. Henrik Månsson leder fortfarande, ser vi det framme också. Ser vi McLean som vi följer hela vägen här nu. Åker vi med i hans handfilter special återigen då. Passerar han bil efter bil. Även Jonas Graf får se sig besegrad där. Upp genom högfarten. Här har vi Edlund. Strax efter Mårtensson är det väl nu. Och där framme ser vi också den gula nu. Fortfarande ledaren Henrik Månsson. Startar med 26. Och även bakifrån här nu ser vi också. Startar med 59. Max Lindblom passerade. Kommer väl strax också bli varvad av fighten här om andra platsen då i Roadsport A. I B-klassen ser vi också det bakom också Ulf Andersson i sin MXM leder just den klassen då, B-klassen där för Gunnar Östlund i en BMW. Men nu kollar vi fighten här hur det ska sluta i A-klassen mellan Magnus Mårtensson och Anders Edlund. Slut som att vi ser i alla fall segern just nu. Henrik Månsson glad
Segrar givetvis här nu. Första finalhitet. Vi ser också nu här listan då. Magnus Mårtensson 2 och Anders Edlund 3. Tony Berggren inre på fjärde plats. I B-klassen Ulf Andersson vinner före Max Lindblom och Gunnar Östlund. I B-an vinner där på en tredje plats. Då kastar vi oss direkt in i nästa klass, Rollsport C. Första hitet för deras del. Här åker vi med Erik Blixt var det väl, som stod i ruta 2. Ska vi se längre bak också hur det ser ut. Startnummer var det, startnummer 62 som vi åkte med. Det är på insidan som gick riktigt tätt emellan faktiskt. Men reder ut och snyggt i alla fall. Vi har riktigt många bilar här i C-klassen. Här ser vi startnummer 80 bland annat. Björn Niklasson på ytterspår. Startnummer 90 framför Kristoffer Wern. Men här åker vi med startnummer 78. Det är väl Thomas Pihl som ligger lite längre ner i fältet just nu. Vi ska se bakifrån hur artar sig här nu på det första varven. Ja, riktigt snyggt. Det ser ut som en påse nonstop man kan stå ut på banan med Rådsport C för den här. Princip alla åker ju Mazda MX-5. Jag vet att Rickard Niva är väl den enda i klassen som har kört Mazda RX-7, men jag tror inte han finns med här i under finalhelgen faktiskt på Falkenbergs motorbana. Vi ska se hur det slutar här istället här i klassen då. Vi har 87an i ledning. Genom chikanen åker han ganska brett också. Filip Karlsson. Hoppas han kan hålla gänget bakom sig i alla fall. Behöver ta i lite ytterligare om man ska kunna få en liten betryggande lucka där framme. Men Erik Bix jagar tillsammans med Niklas Kristiansson. Här ser vi också fight längre bak. Det är väl 80 på insidan just nu. Björn Niklasson. Fortfarande ser vi också 95an Niklas Larsson där. Thomas Thorén fanns också med framåt, så vi. Men de passerar genom S-et nu. Tätt följer de varandra. Hela tiden här som alltid i Rådsport C, även Mazda MX-5 Cup som de kör med här, eller om här ska vi säga, i klassen. Här ser vi återigen Niklas som passerar på insidan. Kommer även fighten om första platsen. 87an Filip Karlsson leder, Erik Blixt jagar i den röda bakifrån. Sen har vi Kristiansson 73an på tredje, en lucka fortfarande ner. Det är till tredje platsen, men jag tror inte Niklas har gett upp den här fighten än i alla fall. Och här ser vi Anders Träff, autoexperten, sponsrade MX-5an på ytterspår nu. Så vi ser det är väl 64an då på innen där, möjligtvis som hänger på. Thomas Thorén försöker nu bromsa sig förbi. Han är helt på gröten ännu faktiskt, Thomas. Vi ser om man kan hänga på. Därefter har vi också Thomas Pihl, Ulf Wernberg och Conny Lundell fanns med, såg vi längre bak. Men nu ser vi vad som händer. Anders Träff kan han hålla ett koppel av förare bakom sig och försöker här och kommer han på innerspår. Ska väl kunna hålla det riktigt bra. Anders Träff får lite andrum också. I sambandet ser vi också att Thomas missar ingången till chikanen och får ta den gamla bansträckningen då. Escapen som vi kallar den på Falkenbergsbanan. Riktigt bra, man kan utnyttja den gamla bansträckningen också. Så man slipper hamna i sandfållan. Något vi ska slippa här nu i de härliga fighterna. Ser vi återigen Thomas nu börjar plocka bil efter den här lilla missen där. Tidigare ser vi också att det är bra fight bakifrån. Starten med 52, Inge Jonsson passerar. Kommer startnummer 78. Är det Thomas Pihl? Ja, bra fight där. Ska vi se, det är väl 95an efter som hänger på. Niklas Larsson i den blåa. Ska vi se, det släpper lite grann i bakvagnen för Thomas. Se om man kan hålla honom bakom sig. Det är riktigt tätt här nu genom Gnestakurvan och depåsvängen ut på långa raka. Han håller en innerspår här nu. Möjligtvis Larsson kan han hålla Thomas där bakom. Ja, trycker sig förbi mer eller mindre där. Snyggt i alla fall att han lämnar plats. Ska vi se om man kan kontra återigen. Här ser vi på baksidan genom S-et och det släpper det på för Larsson. Kommer långt ut i gräs där med vänster hjulpar. Och där kan man inte plocka så många placeringar. Man red ut till slut i alla fall och kan hålla sig på banan och ytterligare några hela fighter bakifrån ser vi. Det är väl Thomas Thorén som är ute och harvar lite i sandfållan återigen. Han åker verkligen brett här nu i helgen. Thorén och utnyttjar verkligen hela banan. Lite väl mycket ibland kan man också tycka. Men
Ja, han kämpar på i alla fall så gott det går. Erik Blix fortfarande på andra platsen, kämpar så gott det går nu in på över målsnöret. Vi får se om han kan utmana Filip Karlsson en sista gång kanske. Nej, det blir inte mycket mer av det här faktiskt. Filip vinner före Erik Blix, Niklas Kristiansson, Anders Schäfter efter också och Johan Hedström ser vi nu här på resultatlistan. Och vi ska väl ta och snacka lite med Erik Blix här efter första heatet. Första heatet, det var jämnt var det, väldigt jämnt. Jag hade fight med Filip Karlsson. Jag kunde inte riktigt komma förbi men det hängde på bra tyckte jag. Ja, race 2 här, vad tror du? Det blir spännande. Det blir, så målet är väl att hålla Filip bakom sig och ta racet utifrån där. Hej, jag heter Peter Öhman, kommer från Höllviken. Ja, och berätta, vad är det för bil du kör? Jag kör en bil i en klass som heter Clubman. Bilen, märket är, eller fabrikatet är Mallock. Den tillverkas i England. Det här är 98, den heter MK31. Okej, berätta. Du har ju kört tidigare och sen så blev du sjuk, men du är tillbaka nu. Ja, jag körde 13, 14 körde jag Roadsport A, likadan bil som står bakom här, en Westfield. Sen blev jag sjuk så jag var inte, blev ingen racing förra året. Och så har jag renoverat den här Clubman under tiden tillsammans med några goda vänner. Och så blev det en klar sommar så det blev några stintar och jag blev piggare så att nu racer jag på Gelleråsen och här. Och sen så tänker jag köra en full säsong med den nästa år. Men hur har det gått här nu? Berätta hur det har kvalat. Ja, det har gått över förväntan. Jag hade inga förväntningar överhuvudtaget när jag kom hit. Men jag kvalade som tvåa. Jag försöker hålla den positionen. I vart fall den positionen i mål. Okej, och Falkenberg, vad gillar du att vara här? Jag gillar den här banan. Den är riktigt häftig. Det är häftigt med högfartsbanor. Vad är den mest utmanande delen på den här banan? Ja, det är högfartssvängen på baksidan när man kör fullt. Jag vet inte om man håller 160-170, den är i alla fall 45 grader. Så att, ja, det går undan. Det är nästan 2G. Oj. Ja, vi åker med Peter Öhman här i starten för RS och Clubman heatet. Och vi var lite kalabalik där i starten. Någon som tjugade möjligtvis blev lite tveksamheter där, men de kommer iväg i alla fall till slut. Där vi är två förare nu, ser jag, i RS-klassen. Det är ju Johan Kylberg, start med 15, och start med 8, Tor Magnus Fagemo. Resten av gänget kör alltså Clubman här. Tillbaka ser vi 51 Magnus Andersson, 99 skymtade vi också Monica Arvidsson. Och han som vi snackade med här precis då, 65 Peter Öhman. Sen även Lars Rosenblad längre bak, där hade vi också i sin Phantom. Vi ska se här nu. Ut på den första varven har vi sammanstötning direkt in i chikanen. Det är väl Kylberg som ger Magnus Andersson en liten kyss där i sidan. Det var väl lite väl tajt där i ingången, men de kommer iväg i alla fall båda två. Skönt att se. Vi har Tor Magnus lite längre bak där i sin Radical RS3. Han får nog köpa sig ganska bra om man ska ta upp fighten med ledaren Johan Kylberg. Som vi ser här passera just nu. Även han Radical körde han ju. Där bakom är det väl, var det Svein Langholm tror som var med uppe i ledningen där i Clubman. Ja, vi ska se hur det ser ut, den kommer längre fram här. Vi har i alla fall riktigt bra fart på samtliga förare här på baksidan genom högfarten just nu. Ner mot Gnistkurvan och depåsvängen har vi dem strax. Ska vi se, det är väl 99an Monica Arvidsson som gör en snygg omkörning där i sin mall och M29. Ska vi se. Ja, kommer Tor Magnus Fagemo på insidan med sin Radical. Jajamän, start med åtta här i den svartröda. Passerar Öhman snyggt och städat genom chikanen. Plockar bil efter bilen nu. Ska ju faktiskt vara snabbare än Clubman förarna, så att vi ska väl tro att han plockar några bilar till här innan det är över. Och kanske möjligtvis vi kan få en fight om första platsen i RS-klassen också. Men den ser vi bakom Monica Arvidsson. Hänger på ganska bra faktiskt. Släpper inte taget om Tor Magnus. Vi har också det bakom. Efter hade vi Öhman hänger på Lars Rosenblad. I detta första hittar RS och Clubman. Riktigt kul och ganska få förare. Men de bjuder på bra fight i alla fall. Och det är vi riktigt glada för. Vi ska se här nu. Kommer attack från Tor Magnus möjligtvis. Jajamensan. Var det Magnus han passerade där? På baksidan genom S1. Här har vi de
på nytt upp genom högfarten. Här kommer de orangea. 65an Peter Överman, Mallock MK 31 som han kör, 99an Monica Arvidsson på väg att närma sig fältet. Riktigt duktig chaufför hon är här, och så bromsar han på sig Överman. Ajajaj, det där var inte bra för hans del nu om man ska kunna ta upp fighten om pallplatserna i klubban. Ja, kommer ganska snabbt ändå ur escapen där, så att han kanske inte tappar allt för mycket där. Ska vi se Monica Arvidsson här i den röd-svarta, passerar på nytt varv och närmar sig hela tiden gänget. Ledaren just nu här, Johan Kylberg i sin vackra Radical. Inga problem för honom att hålla ledningen. Här ser vi nu Monica Arvidsson hack ihjäl faktiskt nu med en 51an Magnus Andersson. Även han i en Mallock MK 31 där. Ska vi se, kommer kanske ett läge för Monica. Jajamensan, nu var hon förbi faktiskt genom gnistkurvan. Nu ska vi se, det kommer en motattack. Jajamensan, Magnus Andersson sätter in stöten återigen i mot chikanen. Ett av de bästa omkörningsmöjligheterna man har det på banan faktiskt. Att inte helt oväntat får vi säga, men jag tror Monica kommer nog ytterligare ge Magnus nya fighter här innan det är över. Ensamt majestät har vi ledaren fortfarande passerat, men nu ser vi att Tor Magnus Fagemo närmar sig allt jämnt och han tar väl i så mycket han bara orkar nu för att kunna matcha Johan om segern där i RS-klassen. Ser vi klubbman Magnus Andersson, Monica Arvidsson. Jag tror också att det är Peter Överman fortfarande som har tredje platsen i klubbman, start med 65, som ja, tagit lite väl hårt ibland och fått escapen där förut som vi såg, men nu är han på gång igen, men har den fortfarande bra bit upp till resten av gänget. Men så slutar det i alla fall. Johan Kylberg vinner RS-klassen före Tor Magnus Fagemo. Därefter i klubbman Magnus Andersson, Monica Arvidsson och Peter Överman. Vi ska väl prata lite med Monica här efter första hitet. Ja, Monica, du är ju yngst här i gänget här, men du kör definitivt inte långsammast. Nej. Hur har det gått hittills i år? Det har faktiskt gått riktigt bra. I alla race två har jag faktiskt tagit pallplats. Det har varit riktigt över förväntan. Ja. Vad ser du framtiden här? Jag ska åtminstone köra klubbman några år till, men sen efter det så får vi se vad som händer. När kände du liksom att du hade den här talangen för att köra racing? Det har alla gått genom blodet och pappa har kört innan och jag har ju fortsatt i hans spår lite. Okej. Vad körde han för någonting? Han körde TVR i Storist. Men du började med karting som de flesta andra, eller? Ja, precis. 2007 tog jag licens. Vad är det som är så bra att köra i SPVM? Det är nog gänget, atmosfären att vara här och bara njuta av att se alla bilar. Det är riktigt skönt. Mer än att bara köra. Men körningen är ju roligast. Ja, och Falkenberg här, du har kört första heatet. Och hur gick det? Det gick faktiskt riktigt bra. Det var tajt mellan mig och första bilen, men tyvärr tog han sig om mig och blev före mig. Vad heter du? Var kommer du från? Alexander Fister, kom från Alingsås. Det är en Lotus Europa med en Nissan V6-motor som kör i Motorsport 1, ja. Den snabbaste klassen. Ja. De race du har kört tidigare, har det gått då? Första racet för i år, då fick vi ett motorhaveri efter 5 varv, så det var väl inte så lyckat. Sen andra helgen vi var med på Kinnekulle, då var det en tredje plats och en bruten tävling, så det var väl blandad kompott. Ser ju jäkligt fin ut bilen här. Hur snabb är den egentligen? Tanken är att vi ska vara topp 3 i alla fall i motorsport på de flesta banorna. Okay. Så att så pass snabb ska den väl vara. Ja. Ja. Hur gick det på kvalet? Det gick så där. Det blir en fjärde tid idag. Bilen och jag ska nog kunna vara högre upp. Men det blev lite struligt kval helt enkelt. Ja. Fick inte till det helt och hållet och då tappar man lätt tid. Så att det blir uppkörning på racet imorgon. Jag heter Peter Eriksson, kommer ner ifrån Flyinge som ligger en mil utanför Lund. Berätta, du har ju en alldeles ny bil här som du ställer upp med i helgen. Ja, jag hade en äldre 997 tidigare och har lyckats genom att få hjälp av en bilfirma att få skaffa den här fina bilen här då. Så att det är faktiskt premiär den här helgen här i Falkenberg. Och du kör ju både i modsport och i denna serien och du kör Carrera.
Ja, meningen är att jag ska köra i Carrera-cupen nästa helg och köra avslutningen i Carrera-cupen där på Knutsta, som lite grann är min hemmabana. Så att, det är en bana som jag känner till ganska väl, så att jag, så sett så går det bra ju. Men det tar ju lite tid att lära sig känna en ny bil. Det är helt nytt för mig med, det är ju paddelväxling och sånt här då, att den styr in lite annorlunda än min tidigare då, och har lite bättre bromsar, så man bromsar lite för tidigt idag ju, så att, men det känns väldigt bra ändå. Jag är inte nervös så här. Det är ju inte en märke på den att ställa upp. Jo, det är faktiskt lite nervös. Därför så höll jag igen lite idag. Jag vågade inte köra riktigt i värsta idag. Men jag hoppas att jag kommer in i det strax så ska jag kunna köra på lite mer. Ja, Peter Eriksson ser vi nu här. Startar från ruta 1 i sin nyinköpta Porsche 991 Cup här då, som han ska ratta mot segrare tänkt. För ser om han gör så också. Där bakom ser vi nu att Bengt Johansson hänger på. Vi ser Alexander Fister. Vi ser även hemmaföraren Sven-Åke Larsson här från Falkenberg i sin Porsche 997 Cup. Därefter också ett härligt gängförare i Modsport klass 2 och 3. Men de snabbaste ser vi ju här i Modsport klass 1. Där Peter tar starten och leder som sagt. Bengt Johansson, Alexander Fister, Sven-Åke Larsson, Niklas Johansson, Niklas Mårtensson, Per Fredriksson, Thomas Larsson såg vi också där. Skymta samtidigt som Peter tar i högfarten här för första gången och gör det riktigt snyggt också. Går väl att åka något snabbare därigenom skulle jag tro, men Peter vill ju inte satsa allt för hårt nu. Första tävlingen för hans del i den här nya bilen. Den ser vi resten av gänget hänger på. Även där bakom ser vi lite Ginetta-förare som gästar klass 3. Den ser vi också Mårten som passerar. Vi ser Thomas Larsson i Porschen där. Niklas Falk, Gert Severinsson, Andreas Ekvall likaså. Även Lars Engvall, Porschen såg vi där, men ledaren ser vi här just nu. Jag tycker Bengt hänger på ganska bra faktiskt. Även Alexander Fister i Lotus Europa på tredje plats. Sen därefter ser vi Sven-Åke, Niklas Johansson. Sen bromsar han sent, det är väl Gert Severinsson in i chikanen där som försöker plocka en annan bil, men han tappar några placeringar istället då. Ekvall hänger på där bakom Lars Engvall, du såg väl även var det Malin Eriksson också där i bak i en Caterham 7. Här ser vi start nummer 7 laddar på frist och hänger på ganska bra. Här ser vi även Bo Johansson i sin Chevron strax efter. Ser vi också fighten där. Porsche fight ser vi. Det är väl Peter Sandén. Porsche 944 Turbo som han kör här. Passerade precis då Sven-Åke. Hemmaföraren får se sig besegrad. Han kommer väl tillbaka ytterligare skulle jag tro. Genom högfarten har vi upplevt några förare som passerar snyggt. Det är riktigt härlig fart de har på baksidan här. Och ett av favoritpartien faktiskt är för många förare som kör i helgen. Så att ser riktigt lovande ut. Riktigt bra fighter har de också här nu. Alexander Fister jobbar på för mycket han bara orkar här nu. Allingsåsföraren för att se om han kan komma något närmare. Bengt Johansson är bakom, ser vi. Det är väl Per Fredriksson i fight med Ginetta-förarna. Ser om han kan hålla där i klass 3 då. Lars Engvall mot också en annan Ginetta-förare. Ginetta G40 just nu här. Kommer på baksidan här. Följa här nu vad som händer. Alexander Fister. Lite varvningar på gång också såg vi längre bak där. Bo Johansson lika så hänger på Larsson. I sin Chevron ska vi se. Oh, han tar det lite väl hårt där faktiskt Bo. Och tappar bilen ut i sandfållan. Se om han kommer iväg där för egen maskin. Vi ser i alla fall att Peter varvar bil efter bil på baksidan. Ser vi att det är väl Alexander som låser upp bromsarna lite grann nu. För att kanske möjligtvis närma sig Bengt. På rätta varv. Ja, snyggt i alla fall. Håller alltjämt tredjeplatsen. Men det kommer väl kanske attacken från Alexander alldeles strax. Nu har en bra läge ner mot chikanen. Jajamensan, Alexander upp på andra platsen. Passerar Bengt i sin AC Cobra. Som brukar låta riktigt skönt. Vi får se om man kan bjuda på lite helgsång här nu också. Resten av denna finalhelg nu. Men just nu så får han ge vika när Alexander har passerat. Peter Sandén, Porschen. Passerar också några fyra längre bak i fältet. Ser vi nu att Bo Johansson kommer i alla fall ifrån sandfållan till slut. Man kommer väl inte att fullfölja. Här ser vi Thomas Larsson i den svarta röda Porschen också. Passerar ett par bilar här. Kör i Modsport klass 3.
Ser vi långsätter också en del förare. Ginetta, samtidigt som ledaren passerar på nytt varv, Peter Eriksson. Och ska vi se, ja, vi summerar här nu och slänger ut målflaggen också. Men Peter som segrade, Alexander Fister på andra platsen och Bengt Johansson då i klass 1. I klass 2 ser vi Gert Severinsson vinner, Bo Johansson på andra. Och i Motorsport klass 3, Niklas Johansson vinner för Niklas Mårtensson och Per Fredriksson. Jag heter Hans Nordström och jag representerar advokatfirman Front Advokater. Okej, ni antar att ni har ett ganska stort racingintresse. Kör du själv eller? Ja, jag har kört själv 3 år. Det här året tog jag en paus. Det har främjat hemmalivet. Frugan är nöjd. Så att, men nästa år tänker jag återvända till serien. Det är min plan i alla fall. Och jag tror det blir på en Mazda. Men det kan också bli på en Corvette i Roadsport A då. Jag har en kollega, Åke Leversjö, som är väl Corvette-ägare och han tycker man ska ta steget upp. Men jag är förtjust i masterna så vi får se vad som blir. Åke Leversjö, Front Advokater. Mm. Berätta lite grann om ert engagemang i det här och din roll i det. Ja, jag var med och grundade Gärde Wessla i Göteborg 2002 som nu mer har övergått i Front Advokater. Min kollega här har berättat om det tidigare. Och jag har ett brinnande racingintresse tillsammans med några till i firman. Och när vi anställde Hans en gång i tiden så förstod vi att han brann för racing och vi har försökt att stötta det. Va? Och det har lett fram till det samarbetet då, där vi är en av sponsorerna här då, så att säga. Va? Jag är uppvuxen i Huddinge utanför Stockholm och där körde man jänkare, gärna Chevrolet och Corvette också. Och hade förmånen att vara mycket på Skarpnäck och där såg jag då Piket Troberg hantera de här stora amerikanerna på ett fantastiskt bra sätt. Han var lysande racerförare på den tiden, va? Och sen har det hängt i det intresset till och från. Jag har inte alltid ägt amerikanare men senare åren så har jag gjort det, va? Och jag gjorde det i min ungdom också. Då måste du ju trivas här för det är rätt mycket jänkare här. Fantastiskt trevligt att vara här måste jag säga och vi har redan sett flera av tävlingarna här. Och se fram emot även eftermiddagen här så att säga. Och framtiden här, ni vill fortsätta att vara engagerade inom och sponsra racing? Absolut, och särskilt ser vi också en utveckling som är positiv, nämligen den här miljömässiga biten. Att man jobbar även mot miljömål så att säga inom racingen, vilket jag tror är nödvändigt för att racingen ska överleva på sikt så att säga. Va? Så att vi tror att det är en positiv utveckling inom det här området också. Ja, vi ser här nu runt banan att det är många fina historiska bilar att titta på. Det är många historiska klasser också som bjuder på racing. Så att riktigt kul att vädret visar sig på sin bästa sida också. Vi har så många fina bilar på plats och nu ska vi kasta oss in i hetluften återigen då med Race 2. För Roadsport AB och här ser vi den gula återigen upp i ledningen. Det är Henrik Månsson. Där bakom har vi väl nu lite bättre fart ifrån Anders Edlund som hänger på andra platsen. Sen Magnus Mårtensson i sin MK Indy finns med. Han släpper lite för Lars Martinsen vi åker med även här i andra heatet. Tony Bergen såg vi också långt upp där nu i startnummer 1. 56 också Anton Svensson. Startar med 6, Magnus Bengtsson längre bak också i sin Corvette faktiskt. 81 Ulf Andersson och 59 Max Lindblom i sin Triumph TR2. Men den ser vi leder i alla fall Månsson, Edlund och Mårtensson. Även Niklas fanns med ganska långt upp där nu såg vi. Hellqvist var det väl också som försöker att utmana, men ser bra ut faktiskt här nu i öppningen och som sagt bra väder så det finns inte mycket att klaga på för förarna just nu. Maximalt fäste ska det vara här nu på baksidan när vi åker genom högfarten återigen med Roadsport-gänget. Ser vi också Anders Eriksson 94 där finns med, Caterham 7, Gunnar Östlund BMW lika så. Men där ser vi toppen i alla fall, startnummer 15 Magnus Mårtensson. Allra snabbast där uppe ser vi också att 99an passerar Morgan Ropertsson. Mazda RX7 går en hård fight nu med Gunnar Östlund 87an där den svarta BMWn försöker att komma förbi på insidan genom chikanen men får ge sig vika faktiskt nu. Vi ska se att det kommer ytterligare nya lägen skulle jag tro faktiskt för Östlund.
Ska vi se, McLean passerar förare efter förare nu. Sin riktigt fräna Hautetius special. Här ska vi se nu då om 87:an i den svarta BMWn kan komma på insidan där M3 som man kör. Jajamensan, nu gick det betydligt bättre. Nu fick Robertson släppa platsen där i B-klassen som de fightas om då. Även i A-klassen har vi en hård fight nu. Det är väl Edlund och Mårtensson som inte ger sig så lätt. Det är kul att se faktiskt. Det är som det brukar här i mellan dessa herrar. Ska vi se, det är väl Henrik Månsson som har dratt ifrån alldeles för mycket här nu för att kunna vara med och fightas där med Edlund och Mårtensson. Vi har en fighter bakom istället då. Det är ju starten med 6, Magnus Bengtsson, som fightas lite med 56 Anton Svensson. Här ska vi se, det är faktiskt Månsson som passerar just nu. Här ska vi se Bengtsson och Anton Svensson, försöker han på insidan. Det är inte lätt att komma förbi den här stora och breda korvetten på baksidan i alla fall. Vi ser den kommer ner här återigen då genom gnistkurvan. Kommer han väl på ytterspår den här gången då, Anton? Kanske går något bättre faktiskt. Korvetten är ju snabb på rakan. Då finns det en möjlighet, kraft för Anton i sin nästa klorofyll om han ska kunna matcha detta. Det går inte detta varvet i alla fall. Det är fortfarande Bengtsson som är före. Kommer han på ytterspår upp mot Nyhemskurvan. Kanske går bättre. Jajamensan, nu lyckades det. För Anton Svensson upp förbi Magnus Bengtsson då. Här bakom ser vi också ett gäng förare som passerar snyggt och städat. Men till slut Henrik Månsson utan några större problem vinner han före Anders Edlund och Magnus Mårtensson i den klassen. I B-klassen ser vi Ulf Andersson. Det vinner före Max Lindblom och Anders Eriksson. Henrik Månsson kommer från Malmö. Ja, och du kör en? En Westfield i Roseport A. Ja, berätta nu. Idag gick det ju väldigt bra. Ja, det gjorde det. Efter lite problem i fria träning så där hade jag ett oljeläckage. Och sen jag hade problem med jag fick inte i tvåan och trean. Så sen till kvalet så började släppa lite grann. Och i race 1 så vann jag och fick till och med varvrekordet. Så mycket nöjd. Och varv 2 vann jag också. Så det är en lyckad helg. Ja. Vad kom du i totalen? Det är svårt. Jag tror jag är 4, tror jag. Jag är osäker nu. Mackan fick tidstillägg för tjuvstart, tror jag. Så, ja, okay. Så jag vet inte alls om det där. Ja, men du är nöjd med säsongen? Absolut. Ser vi det nästa år? Absolut. Och här på Falkenberg var vi inte så mycket att klaga på idag, va? Nej, det var kanonväder och allting flöt när väl racen kom igång. Så det känns riktigt bra. Nu börjar garagesäsongen snart. Ja, det gör det. Reparera allt som har gått sönder och förbättra och sånt här. Så ja. Det blir det ju. Ja, men glad Månsson efter dubbelseger här i helgen, givetvis. Men här ska vi nu ses race 2 för Roseport C. Och det såg vi att Erik Bixt gjorde sig redo för start. Här ska vi nu se hur det går för han då i detta hit. Ska vi se, Erik Bixt är vi på ytterspår där. Han kommer väl in som trea. Jajamensan. Efter Filip tycks jag se. Här ser vi också resten av fältet väl samlat. Har vi i alla fall ingen som står illa till i sandfållan. Tycker vi om givetvis. Alla är med på banan än så länge. Då åker vi med Erik Blixt, passerar han 77an möjligtvis var det väl, Johan Hedström. Ser man kan hänga på Blixt nu som brukar vara riktigt snabb på Falkenbergsbanan. Jag har varit ute och kört en hel del internationellt också i den här klassen så att han kan verkligen köra Mazda MX-5. Ska vi se, släpper lite grann för några förare genom chikanen, börjar gå lite brett där. Och går även att åka två förare bredd ser vi igenom faktiskt. Det är riktigt snyggt att se att de bjuder på lite hell fight och även visar bra respekt för varandra. Det är vi extra glada för också. Ska vi se vad som händer här nu. Blixt på andra platsen efter, var det möjligtvis, Filip Karlsson. Blixt ner, kommer på insidan här nu, stänger luckan lite grann för sina konkurrenter. Och här efter ser vi också Anders Träff framför nu.
Stänger luckan på insidan där, för det blir ganska trångt. Kan de komma överens där nu? Jajamensan, det är Anders som är något före. Genom S-et upp mot högfarten. Erik Blix på väg, ytterligare passering, 87an strax efter. Det är Filip Karlsson som kör mot ny seger kanske, men Erik gör allt han kan nu för att kämpa emot. Det ser vi 73an, Niklas Kristiansson också, han passerar. Det var väl Anders träffade bakom just nu i starten, men 80 ser vi också i hård fight. Björn Niklasson mot Kristoffer Wern, och de har ju fightats ganska många gånger i år faktiskt mot varandra, så att det här kan de. På baksidan har vi också inne med sig nu resten av gänget längre bak i fältet. Ska vi se hur slutar det här nu mellan Wern och Niklasson. I alla fall ser vi att Filip Karlsson ger sig inte mot Blixt och försöker bromsa sent in där, men kommer ganska långt ut och tappar fästet. Vi ser om Blixt kan hålla ytterspår nu och få in ändå genom S1. Men Filip Karlsson biter från riktigt ordentligt och han pressar sig in där genom S1 och tar över ledningen då. Istället ser vi fighten mellan Björn Niklasson och Kristoffer Wern. Vi ska se om vi får en ny bild där. Jajamensan, har vi fighten av första platsen mellan Filip Karlsson och Erik Blixt. Erik är som en igel där i bagageluckan på Filip. Ska vi se om man får ytterligare ett nytt läge. På andra sidan här går det riktigt fort och släpper lite grann för Filip. Du kanske kommer läget för Erik Blixt. Jajamensan, han hugger som en igel där på baksidan upp mot högfarten. Och då ser vi också att ytterligare några förare som bromsar sent genom chikanen och får ta escapen. Ska vi se Erik Blixt ny fight mot Filip, men nu den gången är Filip lite bättre med på noterna och stänger luckan på insidan. Öppnar inte upp någonting för Erik den här gången. Nu ska vi se ytterligare nya varvningar på gång längst bak i fältet. Och här kommer nu fighten av första platsen. Filip mot Erik och även Anders träff ser vi också i fight längre bak. Men nu ska vi se upp mot Nyhemskurvan. Och även trångt, trångt, trångt genom chikanen. Där ser vi Anders träff i den vita MX5-an där med starten 82. Det var väl Oskar Jakobsson där efter träff också och även Thomas Thorén 64. Men nu ser vi vad som händer mellan Blixt och Karlsson. Inte långt kvar här nu. Vi ska se om vi får några förändringar även här bakom. Ja, trångt där faktiskt nere. Det var 91an Conny Lundell som pressade ut. Jag såg inte vem det var. Var det möjligtvis Ulf Wernberg tror som fick byta lite färg på plåten där. Men de kan fortsätta i alla fall. Det är kul att se. Vi ska se också vad som händer mellan träff där nere. Och där fram i toppen ser vi nu Filip Karlsson, Erik Blix och Niklas Kristiansson i Rådsport C. Och det är väl också så här det slutar just nu då. Filip Karlsson vinner som sagt efter en riktigt bra fight med Erik Blixt på andra platsen och Niklas Kristiansson. Och detta stora startfält bjöd ju på fighter hela fältet igenom. Jag heter Kjell Löv och jag jobbar med som teknisk domare. Det vill säga att jag tillser att de regler som vi har inom SPVM tillämpas på rätt sätt. Det är mitt uppdrag. Berätta, SPVM, vad är det egentligen och varför ska man köra i SPVM? Det är det roliga stället där du tar din sportvagn. Alltså en sportvagn, en bil med två dörrar. Typiskt kan vara MG, Porsche, Mazda Miata eller så vidare. Det är den du tar och åker hit med när du har satt i en båge, bälte och kanske bytt stötdämpare för att prova på hur det är att köra bana. Det är kort sagt riktigt kul. Ja, och berätta lite grann. Det är ju ganska stor variation av biltyper och... Det är det, och det är det som är meningen, att du ska kunna ta vad du har för sportbil och åka med den här, så att säga, inom ordnade former. Två tillämpa dina kunskaper blir bättre, och som alla sporter, man träffar vänner, nya vänner. Man kanske till och med har nytta av det i något annat tillfälle. Det är väl det trevliga. Sen brukar vi ha trevligt ihop, helt enkelt. Inför nästa år då, vad skulle du vilja säga till dem som tvekar? Ja, varför tvekar du? Det finns väl ingen tvekan. Tycker du det här är kul så prova. Du är inga större investeringar bara för att prova. Men ska du gå längre, ja, då blir det hur mycket du själv vill.
Det är du själv som sätter gränsen. Då blickar vi ut för banan igen och ser att RSO-klubban gör sig redo för deras andra finalhit. Och här är Fröna bättre med på noterna den gången faktiskt. Vi ser att Peter Öfverman finns med lite längre bak här nu, men börjar faktiskt plocka några bilar faktiskt redan inom chikanen här nu. Uppe på en femte plats faktiskt till slut. Kommer han in på där, och vi har ju inte så jättemånga bilar i klassen här här helgen, men de som är med och kör bjuder på riktigt bra show, det får vi ändå säga faktiskt. Vi ser där längst fram i ledet till Tore Magnus Hagemo, Johan Kylberg på andra platsen, Magnus Andersson på tredje, Svein Langholm på en fjärde nu, har fått ordning på sin bil efter första hitet. Då är det strulade för honom, vi ser också därefter Monica Arvidsson, Peter Öfverman och Lars Rosenblad är de som finns med här till Racer 2. Här ser vi nu Monica hacka häl på Peter Öfverman. Tar väl insidan där och så låser han upp bromsarna rejält genom chikanen. Det var väl Magnus Andersson tror. Här ser vi Monica framför Peter genom chikanen. Snyggt och städat kör de faktiskt Monica som är inne på sin första säsong i klassen här klubban. Oh, där går det ganska långt ut över curbsen, men håller sig alltjämt på banan där nu. Riktigt snyggt och kört. Här ser vi Tore Magnus som tar en revansch från det första hitet i RS-klassen. Då han nu faktiskt leder för Johan Kylberg som vann det första. Ska vi se om de kan rå på ledaren. Det är väl Magnus Andersson som har dragit upp ett hiskeligt tempo i sin mall. Och vi ser här bakom nu att Monica är uppe och flåsar Svein Langholm i nacken. Och det kan bli en riktigt hårresande fight de två emellan nu. Monica som är ruggigt snabb här runt Falkenbergsbanan. Det har hon visat hela helgen. Då ska vi se om Svein Langholm kan hålla denna snabba sig bakom sig. Även Svein som fick problem i första hitet. Har nu skruvat rätt på sin maskin. Ska vi se Monica försöker på insidan där, såg jag över högfarten. Men Svein Langholm har koll i backspegeln och stänger luckan för Monica just nu i alla fall. Genom depåsvängen ut på raken har vi dem, och här är också fighten i RS-klassen. De som är snabbast just nu är Tore Magnus Hagemo i starten 8 och i starten 15 Johan Kylberg. Ska vi se hur det slutar också, men här ser vi ledaren just nu, Magnus Andersson 51an. Och här har vi de båda fighterna i RS och klubban. Svein Langholm mot Monica Arvidsson. Genom S1 fortsätter de att kämpa om de sista pallplatserna för året i sportvagnsmästerskapet. 99an Monica Arvidsson vill ju givetvis sluta på bästa möjliga sätt då och kliva längre upp, eller högre upp på prispallen ska vi säga. Men nu ska vi också se hur det slutar i RS-klassen. Tore Magnus Fagemo här nu, röd svarta för den vita då RS klassen då, de kör Radical båda två, RS3, Tor Magnus Fagemo och Johan Kylberg. Här ser vi nu Svein Langholm, Monica Arvidsson som verkligen bjuder på bra fight här nu under säsongens sista race, och det släpper också Magnus Andersson, de båda RS-förarna. Han bjuder inte till någon större kamp där faktiskt, de kör i två skilda klasser här nu. Och han har inte mycket att sätta emot fartmässigt heller ska vi säga. Så att han vill väl säkra sin första plats i klubban, Magnus Andersson därefter. Så vi ser om de kan bjuda på lite tätare fight då. Om andra platsen i klubban här mellan Svein Langhamn och Monica Arvidsson. Under tiden som Magnus Andersson kan då mer eller mindre segla mot seger då i klubbman, och vi ser att målflaggan också kommer ut. I RS vinner Tore Magnus Fagemo före Johan Kylberg, de två som kom till start. Och Magnus Andersson, betryggande seger för Svein Langholm och Monica Arvidsson. Jag är väldigt nöjd faktiskt. Kanske inte placeringsmässigt, jag blev tre i första och fyra i andra. Konstigt nog så är jag mer nöjd med det andra racet. Då gjorde jag väldigt lite fel eller misstag, och ja, det kändes bra. Tyvärr var jag inte tillräckligt snabb för att kunna hota de tre första, men så är det. Det är en säsong nästa år också. Ja, det är det. Börjar också säsongen. Ja. Då så det sista hitet för
säsongen i Modsport också. Var det sista hitet för dagen också i dessa trevliga klasser. Vi ska se här nu om Peter Eriksson kan ta en dubbelseger med sin nyinköpta Porsche 991. Därefter har vi Bengt Johansson som hänger på uppe i toppen där. Vi hade även Stefan Fister nu som har tagit över spakarna i Lotus Europa efter sonen Alexander körde det första. Lite längre bak nu, Peter Sandén ser vi uppe på tredje platsen. Här ser vi nu på insidan att Stefan Fister tar sig förbi. Här ser vi också fighter bakom var det, men möjligtvis 82an där Kent Hegel som var med uppe i Motorsport klass 3. Här ser vi i alla fall att Bengt Johansson fortsätter att kämpa mot ledaren Peter Eriksson. Gör det så gott han kan. Därefter Stefan Fister, Sven-Åke Larsson, Bo Johansson, Niklas Johansson, Niklas Mortensson, Thomas Larsson, Kent Hegel, Gert Severinsson och Per Fredriksson. När vi blickar lite längre ner i fältet här nu. Per Fredriksson mot Gert Severinsson ser vi här nu. Längre fram. Gert som kör i klass 2 med sin BMW. Så vi ser Per Fredriksson därefter som då första föraren i klass 3. Sen ett koppel av Ginatta-förare som hänger på. Här kommer nu attackläge möjligtvis ifrån Peter Sandén i den gråa Porschen. Här ser vi Stefan Fister. Skön sjungande Lotus Europa. Strax efter ser vi Larsson. Ett problem för Bengt Johansson i sin AC Cobra. Fick han möjligtvis punktering. Såg lite misstänksamt ut där bakifrån. Battle Fighter bakom också ser vi nu. Malin Eriksson 94 där. 47an här ser vi den gula. Chevron fightas med 99an Niklas Mortensson i Porsche 944 Turbo. Niklas Falk 55an här. Mazda MX-5 Cabriolet. Där bakom också. Lite sen inbromsningar ser vi genom chikanen. Är det möjligtvis Andreas Ekvall som försöker sig på en omkörning där. Var det Melvin Nilsson också, Ginetta G20 som ger sig in i fighten tillsammans med starten med 7, Niklas Kristiansson, Ginetta G40. Genom mässet återigen ser vi de här. Kommer Per Fredriksson, Porsche 944 också. Efter Ekvall ser vi Melvin Nilsson, sen kommer ledaren som varvar hela fältet här nu återigen, Peter Eriksson i den oerhört vackra Porschen. Vi saknar ju Mattias Andersson som nu har sålt sin Porsche 968 som brukar vara en otroligt snabb förare i Motorsport klass 1. Men nu får istället Peter visa vart skåpet ska stå i sin snabba Porsche och han vinner också för Peter Sandén som går in på andra platsen för Stefan Fister i Motorsport 2, Bo Johansson och Gert Severinsson. I Motorsport klass 3 vinner Niklas Johansson före Niklas Mortensson och Thomas Larsson in på tredje. Ja Peter, du måste vara nöjd med dagen. Ja, jag är väldigt nöjd. Bilen har gått fantastiskt. Jag håller på nu här och försöker lära känna bilen. Det är ju en, som sagt, jag var ny för den. Jag började igår så att jag är väldigt nöjd med hur det känns. Jag har kommit mig rätt så väl inte rätta med den. Sen önskar man alltid man kan köra lite fortare, men när jag inte varit tvungen till det som var idag utan jag hade en bra ledning så vill jag inte pressa mig lite ytterligare. Här kan vi sitta. Ja, och nu kan vi också summera säsongen under tiden som pristagarna här i sportvagnsmästerskapet får äntra prispallen. Här ser vi topp tre i respektive klass. Men ser vi också i tabellen så vinner faktiskt Anders Edlund Roadsport A-klassen där. Och i B-klassen för Roadsport vinner Ulf Andersson i sin Mazda MX-5. Och i Roadsport klass C ser vi också att Niklas Kristiansson vinner totalt. Där vi hade hela 25 bilar till start i år. Riktigt kul att se. I Modsport klass 1 ser vi också här att Mattias Andersson vinner utan att ha kört finalen i sin Porsche 968. Har lyckats ta hem många segrar i år så det räckte hela vägen faktiskt till seger. I Modsport klass 2 ser vi också att Gert Severinsson
där vinner totalt och i motorsport klass 3 ser vi även att Niklas Mårtensson vinner. I klubbman hittar vi också i tabellen här Magnus Andersson och i RS-klassen vinner Johan Kylberg totalt. Jag är supernöjd. Det kunde inte gått bättre. Vi låg på samma poäng när vi gick in till den här helgen, jag och han som kom tvåa. Så att det var vinna båda som gällde. Berätta för dig som inte känner, vad heter du? Vad kommer Kristoffer Wern, kom från Frillesås. Så och kör i? MSN Cup standard. Filip Karlsson från Frillesås. Du har ju vunnit en hel del och vad är det du kör? Mazda MX-5 Cup och Roadsport C. Ja. Du måste vara nöjd i år va? Ja, jag kan inte klaga. Det är första säsongen jag kör på riktigt. Jag har inte varit med den första tävlingen för att jag krånglat med jobbet. Men jag är jävligt nöjd. Jag tror alla skulle kunna vinna idag. Du får hålla upp här. Du är fullt upp i händerna. Ja, det är ju det. Mer än vad jag får med mig. Ja. Nästan. Inge Jonsson kommer från Nossebro. Du kör också Mazda? Jag började i år och kör detta efter ett 25-årigt uppehåll och jag åkte Formel 4. Och kämpade mig upp i år, så det var min första pallplats nu i denna tävlingen. Måste vara jättenöjd. Jättenöjd är jag, och sketnöjd. Ja, det är jätteglad. Ja, vilken härlig avslutning här, ja, på sommaren. Perfekt, vet du. Jag har knappt kunnat sova innan detta, vet du. Oro ska hända någonting, va? Men nej, det flöt på bra. Jag hade bra fighting också, så att jag är så nöjd. Ja, får vi se det nästa år? Jajamän, det kan du räkna med. Sen om det blir standard eller om det blir modifierad, det vet jag inte. Jag har inte bestämt än. Grattis än en gång. Tack så jättemycket. Jag vill tacka alla förare för en oerhört spännande säsong i sportvagnsmästerskapet. Hoppas vi ses där ute på banan under 2017.